Ja, ta den. Yes, duktig tjej! Vad du kan! Ha, du är så duktig! Du är så duktig! Jättefin! Bra Pu! Kan! Du är så duktig tjej! Jättefin! Ja! Bra tjej! Bra tjej! Duktig Pu! Vad du kan! Så himla bra! Vad du är duktig! Jättefint! Ta den här. Bra! Vad duktig du är! Jajamän, vilken tjej! Oj! Oj, vad duktig hon är! Ja, visst! Vilken tjej! Bra! Visst! Oj, vad duktig du var! Vilken tjej! Oj! Vad duktig du var! Heja Pu! Ja! Yes, duktig tjej! Yes, duktig flicka! Vad du är duktig! Yes, duktig tjej!